I den här, den avslutande delen om, i presentationen om Kinas historia, ska vi titta på Folkrepubliken Kina. Alltså den stat som Mao och kommunistpartiet utropar 1949. Vi kommer framförallt titta på Kinas utveckling under Mao, men även efter och lite grann på det nutida Kina. Det blir naturligtvis fortfarande i väldigt stora drag. Vi kan börja med att titta på Folkrepublikens förutsättningar. När kommunisterna kommer till makten 1949 så är Kina fullkomligt utmattat av krig. Det har varit inre strider, inbördeskrig, mer eller mindre oavbrutet sedan 1916. Och det märks naturligtvis. Landet är väldigt efter på alla sätt. Det är helt slut och massor av människor har dött i de här krigen. Men Mao och kommunisterna ska skapa ett nytt, bättre samhälle. Och det är ju Maos version av kommunism, då maoismen, som ska vara den ledande ideologin. Mao hade ju formulerat maoismen under inbördeskriget. Och det var väldigt mycket en strategi för att göra så att kommunisterna kunde bli dominerande och vinna inbördeskriget. Det är inte riktigt lika klart hur de ska bete sig när de väl kommer till makten för att då skapa det här kommunistiska idealsamhället. Så inledningsvis så är de väldigt, väldigt påverkade av Sovjetunionen som de har som någon slags förebild. I det här ligger också det här är under kalla kriget, den stora maktkampen mellan USA och Sovjetunionen. Och eftersom Kina är ett kommunistiskt land så hamnar de på Sovjetunionens sida i det kalla kriget, åtminstone inledningsvis. Och därmed så utrikespolitiskt så handlar det väldigt mycket för dem om att visa solidaritet med kommunistländer. En följd av det här är Kinas inblandning i Koreakriget som börjar 1950 med Nordkoreas attack på Sydkorea. Och Kina går så småningom in i det här kriget när USA är nära att erövra Nordkorea, så går kinesiska trupper in och stoppar de amerikanska trupperna från att göra det. Så redan från början är Kina väldigt inblandat här i kalla kriget, i stormaktspolitiken. Samtidigt som de är på Sovjetunionens sida så finns det, det kanske inte är så tydligt från början och inte för utomstående, men åtminstone från kinesiskt håll så är det ganska klart att här finns det en inneboende konflikt, en rivalitet med Sovjetunionen. För Mao är inte riktigt nöjd med att Kina ska spela andra fiolen till Sovjetunionen. Men inledningsvis så gör de inte så stor affär av det. Så länge Stalin styr i Sovjetunionen kan man säga att då håller sig kineserna lugna och utmanar inte Sovjetunionens ledande roll. Men det finns potential för en konflikt här. I alla fall, när kommunismen då ska genomföras i Kina, då är det väldigt mycket utifrån sovjetiskt mönster. Kineserna tar in sovjetiska rådgivare som ska tala om för dem hur de ska göra, och det ska vara femårsplaner i ekonomin, det ska vara tvångskollektivisering av jordbruket och så. Och i det här ingår ju att de gamla klasskillnaderna ska elimineras. Den gamla kinesiska överklassen, de stora jordägarna, mandarinerna och så, de jagas bort eller blir ihjälslagna. Och det är den stora klassutjämningen. Det här sker ju liksom i slutskedet av inbördeskriget när nationalisterna besegras. Då är det ju också många ur den traditionella kinesiska överklassen som flyr tillsammans med nationalisterna till Taiwan. Men många lyckas ju inte göra det och blir då offer för kommunistregimen. Siffror på hur många som dödas i det här är, jag har inte hittat några, men det är flera miljoner i alla fall.
Sen etableras en partidiktatur. Det är kommunistpartiet som styr i Kina. Och vid den här tiden så är det ganska likt Sovjetunionen. Alltså i Sovjetunionen har vi Stalin som är liksom den absoluta ledaren för kommunistpartiet. I Kina är det Mao. Och precis som i Sovjetunionen så blir det väldigt mycket personkult av den här ledaren. Som dyrkas nästan som en gud. Det görs med Stalin i Sovjetunionen. Det görs med Mao i Kina. Samtidigt då som man pratar om klassutjämning och man eliminerar den gamla överklassen så blir det ju inte i praktiken ett klasslöst samhälle det här, utan precis som i Sovjetunionen så blir kommunistpartiet den nya eliten. Ska du komma någonstans i det kommunistiska Kina, ska du göra karriär på något sätt, så gäller det att vara medlem i kommunistpartiet. Och naturligtvis är det en kommunistisk indoktrinering i hela samhället och i skolorna och så. Det här är en enpartistat, det finns ett parti, kommunistpartiet. Och så här långt är alltså likheten med Sovjetunionen väldigt stora. Men Stalin dör 1953 och då börjar Mao kunna föra en mer självständig politik. Han kritiserar också Sovjetunionen, för Sovjetunionen går ju ifrån där. De menar att det här med personkulten av Stalin, det var missriktat och Stalin gick alldeles för långt och så. Medan då Mao kritiserar Sovjetunionen för det och säger då att Sovjet har liksom gått ifrån den egentliga vägen. Och där börjar en konflikt, en intressekonflikt mellan Sovjetunionen och Kina att synas. Den blir inte allvarlig förrän lite senare. Men det här ger Mao möjlighet att börja genomföra sin egen version av kommunismen i Kina. Och hans första sådana stora kommunistiska experiment, det blir det stora språnget framåt som genomförs 1958-62. Och idén här är att modernisera Kina utan sovjetiskt stöd. Man sparkar ut de här sovjetiska rådgivarna. Man säger tack, men vi vill inte ha era råd. Utan vi ska klara oss själva. Och då är frågan, hur ska Kina kunna industrialiseras och moderniseras utan att ha de här tekniska experterna från Sovjetunionen? Ja, Maos svar är att vi ska förlita oss på den största styrka som Kina har, nämligen de vanliga människorna. Vi ska använda vår väldiga befolkningsarbetskraft och deras ideologiska entusiasm för kommunismen för att modernisera. Så det stora språnget går ut på att man mobiliserar de vanliga människorna, som fortfarande är inte övervägande del var bönder. Och så sätter man dem i arbete att bygga broar, bygga vägar, bygga fabriker och så vidare. Och i det här ingår då ett förakt för teknisk kunskap som man ser som då borgerligt. Det är ingenting som behövs, utan med den vanliga befolkningens, den arbetande befolkningens kraft och med kommunismen som ledideologi så kommer man kunna skapa ett modernt samhälle utan det här tekniska kunnandet. Det här går i praktiken inte alls särskilt bra. En del saker som byggs under stora språnget funkar, framförallt de enklare sakerna. En del liksom broar och vägar så där går att bygga utan jättemycket ingenjörskunskap. Men en del andra saker funkar inte alls så bra att bygga utan ingenjörskunskap. Så det här stora projektet misslyckas i stort sett. Det är ingen som vågar tala om det här för Mao. Att hans stora experiment inte har gett de önskade resultaten. Så alla inblandade tjänstemän, de rapporterar att ja, men det funkar jättebra det här. Och det gör att Mao sitter där och ja, tycker att allting funkar jättebra, tänker han sig. Ända tills katastrofen är ett faktum. Och det allra största effekten blir det i jordbruket, när man då ska skapa ett modernt jordbruk utan att egentligen veta hur man ska skapa ett modernt industriellt jordbruk. Följden av försöken till reformer här inom jordbruket blir katastrofala. Det leder till att
Man inte alls kan producera så mycket mat som behövs. Så det blir en massvält i Kina. Cirka 30 miljoner människor dör. Det kan vara fler, men det där är en uppskattning i alla fall. Det här är en enorm katastrof. Och den direkta politiska följden blir att Mao förlorar sitt inflytande. När katastrofen är ett faktum, då får han svårt att få gehör för sina idéer inom kommunistpartiet. Han har fortfarande sin roll som Kinas stora ledare, men kommunistpartiet, de börjar liksom från då 62, så börjar de helt enkelt fatta beslut utan att rådfråga Mao, utan att bjuda in honom till sina möten och så. Och vi får några år av vad man skulle kunna för en moderat, pragmatisk politik, där man inte har de här ideologiska idéerna. Man återknyter till Sovjetunionen och plockar in teknisk kunnande för att modernisera. Mao kommer dock tillbaka i den stora kulturrevolutionen 1966-76. Det är så då, efter stora språnget så är det att de moderata krafterna dominerar, och de ledande personerna inom kommunistpartiet då, det är framförallt tre stycken, det är Liu Shaoqi, Deng Xiaoping och Zhou Enlai. Men Mao vill återfå sin dominerande position, och han gör det genom att fixa stöd från folket och från armén. Militären väljer att stödja Mao av det enkla skälet att Mao var mer positivt inställd till militären än de andra i kommunistpartiet. Mao var ju liksom ledaren under inbördeskriget, så han hade en stark ställning hos de kinesiska officerarna, och han lovade dem då att de skulle få mer ekonomiska medel och så att de inte skulle behöva skära ner. De andra här inom de moderata grupperna inom kommunistpartiet, de var mer inne på att man skulle skära ner armén lite, inte lägga så mycket pengar på det. Att Mao får stöd hos folket har att göra med dels hans position i Kina. Alltså officiellt sett så var han ju fortfarande den stora ledaren. Det yttrades ingen som helst offentlig kritik emot Mao. Utan det här skiftet att Mao inte var med vid partisammanträden och så, det skedde i tysthet. För Mao såg som en så viktig sammanhållande symbol. Så den ville man inte liksom hålla på att hacka på. Och det här utnyttjar Mao. Här kommer också in naturligtvis hans personliga karisma. Det här kan jämföras lite med Hitler. Liksom den här förmågan att få med sig vanliga människor. Och precis som Hitler är Mao fantastiskt skicklig på det. Och han går ut om en kampanj som börjar 1966. Det börjar med att han skriver i tidningar. Och sen så börjar han uppmuntra framförallt ungdomar att organisera sig och så. Och det hela går ut på att man ska kritisera borgerlighet. Maos argument är att de som har makten i Kina nu, det vill säga alla utom honom, de har blivit borgerliga. De har suttit vid makten nu och då har de tagit till sig de borgerliga idéerna och det borgerliga levnadssättet. Så därför har han förlorat sin sanna kommunism. Och han får med sig folket i det här, och de börjar bedriva en terrorkampanj mot intellektuella som då ses som borgerligt. Och vilka som räknas som intellektuella? Ja, det är i princip de som Mao bestämmer är intellektuella och borgerliga. De är intellektuella och borgerliga. Bland annat riktas det här mot själva kommunistpartiet och just de här moderata grupperna. Så av de här moderata ledarna, så Liu Shaoqi och Deng Xiaoping, de fängslas under den här perioden. Zhou Enlai klarar sig. Mao kan inte riktigt vara utan honom. Vi ska se varför strax. Men i övrigt så är det alltså en enorm terrorkampanj mot alla som
Mao skulle kunna uppfatta som hotande hans makt. Och den här kulturrevolutionen får ju också sitt eget liv. Att de här ungdomarna framförallt som är med här, de bildar sina egna garden och går runt och just terroriserar människor på gatan som de upplever eller på något sätt har en auktoritetsposition. Följden blir att Kina under den här perioden återigen leds av Mao. Och det är alltså en ganska speciell situation det här, när även liksom, kommunistpartiet terroriseras av Mao och folket och militären. Det dödas en väldig massa människor i kulturrevolutionen. Många sätts i omskolningsläger som det heter, för att återkomma till då den sanna kommunismen. Hur många är inte riktigt klart. Återigen rör det sig om flera miljoner. Under den här perioden så sker också den slutgiltiga brytningen med Sovjetunionen. Redan från Stora språnget, men ännu tydligare då från och med kulturrevolutionen, så blir det tydligt att Sovjet och Kina går väldigt olika vägar. Sovjet för en mer byråkratisk politik. De har gått ifrån det här med personkult av ledaren och så. Medan Mao då håller fast vid personkult. Hela hans styre bygger från och med kulturrevolutionen på just kult av hans person. Och vi har också den skillnaden i synen på tekniskt kunnande som då för Mao är borgerligt. Och på 60-talet då så blir det här en öppen konflikt. Det sker en total brytning mellan Kina och Sovjetunionen. 1969 så sker det gränsstrider mellan, ja, det är längs den sovjetisk-kinesiska gränsen, så stöter arméförband ihop med varandra och strider. Det är som ett inofficiellt krig som slutar mer eller mindre oavgjort då, men de krigar i alla fall med varandra utan att förklara krig på varandra. Och i den här situationen då, när Kina i praktiken, de är fortfarande ett kommunistland, men i praktiken så har de faktiskt brutit sig ur kommunistblocket. De stöder inte Sovjetunionen längre, utan de är motståndare till Sovjetunionen. Då enligt den klassiska principen min fiendes fiende är min vän, så skickar Mao Zhou Enlai, som var Kinas mästerdiplomat. Det var därför Mao inte kunde vara utan honom, trots att han var mycket mer moderat då och mycket mer försiktig i sin politiska hållning, så var han en så skicklig diplomat så Mao behövde honom för utrikespolitiken. Och Zhou skickas då till USA och förhandlar med USA. Och det här leder till ett närmande mellan USA och Kina. 1972 kommer USAs dåvarande president Nixon och besöker Kina. Första amerikanska presidenten som besökt Kina. Och det ses ofta som en symbol för närmandet mellan USA och Kina. De börjar prata med varandra, och i det ingår att USA erkänner Folkrepubliken Kina, som de inte hade gjort innan detta. Och det innebär också att Kina blir medlem i FN. Det var de inte innan. Det var Taiwan hade Kinas plats i FN, och nationalistregeringen som erkändes av Storbritannien och USA. Men nu med närmandet mellan USA och Kina så vänds det här. Och Kina får Taiwans plats i FN. Det här kan man fundera på hur viktigt det här är i det större sammanhanget med kalla kriget då, att den största, den folkrikaste kommuniststaten och den mäktigaste vid sidan av Sovjetunionen bryter sig ut ur kommunistblocket och blir fiende till Sovjet. Vad har det för betydelse för Sovjetunionens eventuella nederlag i kalla kriget? Sovjetunionen kollapsar 1991. Det finns olika skäl till det. Olika historiker lyfter fram olika. En historiker, William McNeil,
Han betonar just Kinas roll i Sovjetunionens fall. Han menar att det är avgörande för Sovjetunionens fall, därför att Sovjetunionens ekonomi var redan ansträngd, och sen när de hamnar i konflikt med Kina här, då måste de ha en stor militärstyrka, inte bara för att ockupera Östeuropa och vara redo för att kriga med NATO och USAs allians i Europa, utan de måste också ha en stark militärstyrka längs den jättelånga kinesiska gränsen. Och att det här helt enkelt är en så stor extra belastning för Sovjetunionens ekonomi, att de i längden inte orkar med, och att det är det som leder till de ekonomiska problemen i Sovjetunionen och därmed i förlängningen till Sovjetunionens fall. Och det är ett intressant perspektiv, tycker jag, att lyfta fram. Mao fortsätter ha makten i Kina på det här vad ska man säga, populistiska sättet, genom att driva kulturrevolutionen fram till 1976 när han dör. Och efter Maos död 1976 så utbryter en inre maktkamp. I ena lägret så står Jiang Qing, Maos änka. Hon är anhängare av kulturrevolutionen och hon vill förnya den och driva den vidare i Maos efterföljd. Mot henne står förstås de här moderata, pragmatiska, och där är det Deng Xiaoping som nu är ledaren. De andra två är döda. Liu Shaoqi dog i fängelse och Zhou Enlai dör ganska kort efter Mao. Och av de här två så är det då Deng Xiaoping som tar över. Det är han som vinner maktkampen. Och här kan man också se just betydelsen av Mao och hans personliga karisma för att hålla igång kulturrevolutionen. När han är död, då går liksom luften ur det här. Och det är förhållandevis enkelt för Deng, att, som tidigare varit i fängelse under kulturrevolutionen, att bli den ledande gestalten i Kina. Och Deng är i kinesisk modern historia känd som den store pragmatiken, känd för sådana här uttryck av typen: det spelar ingen roll om katten är svart eller vit så länge den fångar möss. Alltså, ja, vad betyder det? Ja. Så länge vi får de önskade resultaten så är vi nöjda. Och han har också sagt att det är faktiskt, och det är i koppling till kulturrevolutionen då, så sa han att det är faktiskt inte bättre att vara fattig i ett kommunistiskt land än rik i ett kapitalistiskt. Och det visar också det här att ja, det är resultaten han är ute efter. En följd är att kulturrevolutionen avbryts. Och istället så går Kina in i en reformperiod, och det är då Deng Xiaopings ekonomiska reformer. När han kommer till makten 76 då, så pratar Deng om att Kina behöver moderniseras, men den här gången så ska det göras med tekniskt kunnande. Och han pratar då om de fyra moderniseringarna: industrin, jordbruket, teknologin och försvaret som ska moderniseras. Och väldigt, det absolut grundläggande här är de ekonomiska, det är industrin och jordbruket då, där Kina sätter igång med så kallade speciella ekonomiska zoner. Det är vissa regioner i Kina som man experimenterar på. Deng skapar ett antal sådana särskilda administrativa områden där man testar marknadsekonomi. Man släpper marknaden fri, man överger liksom det här, den gamla planekonomin, för att se hur funkar det om vi gör mer så som de gör i väst. Och det ger väldigt goda resultat. Ekonomin kommer igång och det får då effekter även på teknologin och försvaret. Så här sker från sent 70-tal och under hela 80-talet, så sker en väldig modernisering. Samtidigt som de här ekonomiska reformerna genomförs så fortsätter Deng att upprätthålla en väldigt hård politisk kontroll. Och det blir jättetydligt i
massakern på Himmelska fridens torg 1989. När kinesiska studenter samlas på Himmelska fridens torg i Beijing och protesterar. De kräver mer yttrandefrihet. Och här visar då Deng att hans idéer om reformer, det sträcker sig inte till det politiska. Utan när studenterna demonstrerar, då skickar han in armén och slår ner det här demonstrationen med yttersta brutalitet. Och det är det vi ser på den här berömda bilden med de kinesiska stridsvagnarna på väg in mot Himmelska fridens torg som stoppas av en ensam man. Här kan man jämföra, just det här hände ju alltså 1989. Det här är precis när Sovjetunionen släpper efter i Östeuropa och låter de östeuropeiska staterna få bestämma sin egen framtid. Så Sovjetunionen närmar sig liksom sin upplösning vid den här tiden. Och när Himmelska fridens torg sker, då är det många som tittar på liksom, vad kommer att hända i Kina nu? Kommer de också att upplösas kanske? Och det kan vara intressant att just jämföra Dengs reformer med de motsvarande som Gorbachev genomför i Sovjetunionen. För Gorbachev gör ju det att han genomför både ökad yttrandefrihet, öppenhet och ekonomiska reformer samtidigt. Men det tar lång tid för de ekonomiska reformerna att slå igenom. Så folk, medan yttrandefriheten kan ju folk börja använda direkt och då börja protestera mot regimen. Deng, han släpper bara på det ekonomiska och får då igång en ekonomisk tillväxt som ökar välfärden för en relativt stor del av Kinas befolkning. Och det verkar ha varit ett mer framgångsrikt koncept sett ur liksom, kommunistpartiets perspektiv, för de är ju fortfarande kvar vid makten i Kina. Jag ska säga någonting om Kina på 2000-talet då. För på ungefär samma sätt som Deng gjorde så har kommunistpartiet fortsatt efter hans död. Och på 2000-talet så träder Kina fram som en dominerande ekonomisk stormakt. Igen ska jag väl säga då. För i ett historiskt perspektiv så är det, ja, det är vad Kina alltid har varit, en dominerande ekonomisk makt. Det stora undantaget egentligen är det som har varit under 1800- och 1900-talet när Kina var undertryckt och efter. Men före 1800-talet var Kina en dominerande ekonomisk makt. Och det vi kan se nu under 2000-talet är att Kina håller på att återta den positionen. I Kina idag så finns det fortfarande ett väldigt kluvet förhållande till arvet efter Mao. Alltså, det här var ju, hur ska man förhålla sig till Mao och hans insatser? Bra respektive dåliga. Jag tror att kinesiska regeringens officiella syn på Mao är nog ganska träffande, för de pratar då om att Mao alltså är den, han hyllas och aktas och äras för han är den som vann inbördeskriget och skapade Folkrepubliken Kina. Han är liksom den moderna kinesiska statens grundare, det kommer man inte ifrån. Samtidigt som de säger att hans, en del, lite diplomatiskt, en del av hans politiska idéer var mindre lyckade. Och ja, det får man väl hålla med om. Det är ju framförallt stora språnget. Kulturrevolutionen som fenomen är fortfarande en sån här väldigt, väldigt knepig sak i Kina att tala om överhuvudtaget. Egentligen kanske börjat ändras nu, men jag tror att det fortfarande är sånt här som man talar tyst om. Och väldigt olika beroende på vilken sida man var på i kulturrevolutionen. Var man med bland de här rödgardisterna och genomförde saker som Mao ville? Eller var man, hörde man till de som utsattes för kulturrevolutionen? Men det är fortfarande så att
i Kina att det är Mao-porträtt var och varannan stans, och bland vanliga människor så är en oerhört upphöjd gestalt, liksom att Mao, han är stor, han är vår statsgrundare och så. Så det ligger kvar, även om politiken i realiteten har skiftat från det Mao höll på med. Kina industrialiseras mycket snabbt, och med det så följer en omfattande miljöförstöring. Det är någonting som diskuteras mycket idag, just med det Kina har gjort är att de har grävt ut sina stora kolfyndigheter, som man då, när man väl vet vad man letar efter, så kan man hitta de där kolfyndigheterna och använda dem som bränsle i den kinesiska industrin. Och det här är någonting som diskuteras mycket om de kinesiska expanderande utsläppen, hur mycket föroreningar de släpper ut. Deras motargument mot då när väst kommer och säger att ni får inte släppa ut så mycket miljöföroreningar, så kommer ju Kina med motargumentet att ja, men vi gör ju bara vad ni har gjort tidigare, varför ska inte vi få göra samma sak som ni har gjort för att komma upp i så hög rikedom och så högt välstånd. Man kan man fundera på om två fel gör ett rätt, men i alla fall. Den här liberaliseringen efter Mao har varit positiv för Kinas ekonomiska utveckling. Samtidigt så har liberaliseringen också inneburit att sådana saker som var mycket ovanligt förekommande under Maos tid har återkommit, som knarkhandel, människohandel, prostitution. Och det har ökat väldigt, väldigt mycket. Den ekonomiska liberaliseringen har också inneburit att Kina har fått en väldigt stor medelklass. Ungefär kan man säga att Kina har en medelklass som är lika stor som Europas befolkning. Samtidigt så finns fortfarande många, många fattiga. Så skillnaden är väldigt, väldigt stora, och det är väldigt tydligt mellan just städer som Shanghai på bilden här och landsbygden, där det fortfarande kan vara väldigt, väldigt fattigt. En annan sak som jag tycker är intressant att lyfta fram, det är att man kan säga att det har blivit försämrade villkor för kvinnor. För Mao, med alla sina brister och galenskaper till trots, skapade i hans Kina så var det på det hela taget det mest jämställda mellan män och kvinnor som har varit i Kinas historia. Efter att han försvunnit så har villkoren i realiteten för kvinnor börjat försämras. De har svårare att få poster på jobb, de har svårare att fortsätta vara representerade i kommunistpartiet och så. Och vi kan också se det här bland vanliga människor, att när människor i Kina nu får i mycket högre grad bestämma själva, har ju till exempel den här ettbarnspolitiken då man får bestämma hur, alltså man får betala extra skatt ifall man har mer än ett barn. Det är ett försök att hålla nere befolkningsökningen. Och då har många människor i realiteten gjort så att då ser de till att bara skaffa pojkar och inte flickor. Flickfoster aborteras. Vilket har lett till att vi återigen börjar se en befolkningsskillnad, att det är fler män än kvinnor i Kina. Så Kina under 2000-talet har börjat behöva importera kvinnor från andra länder, till exempel från Filippinerna och Sydostasien och så. Så lite grann en så här oroväckande återgång till 1800-talets situation, där man hade den här stora skillnaden i män kontra kvinnor. Så tendenserna är helt enkelt, ja, går åt lite olika håll. Går det att säga någonting om framtiden då? Ja, man kan göra några spekulationer. Alltså, tre möjliga utvecklingar för Kinas del. En möjlighet är att det fortsätter ungefär som det är nu. Alltså kommunistpartiet bibehåller makten och fortsätter då med den här ekonomiska öppenheten, liberalismen. Och då kan man se
att inom en nära framtid, ja, vi är ju nästan redan där, att Kina blir liksom en dominerande auktoritär kapitalistmakt. Det här begreppet auktoritär kapitalism har jag tagit från ekonomen Giovanni Arrighi, som skrivit just om Kinas industrialisering i modern tid och så. Och han kallar Kinas form av kapitalism för just auktoritär kapitalism. Det är en långtgående liberalism, men inte så långtgående som i USA till exempel, utan staten, kommunistpartiet, reglerar den här kapitalismen. Och Arrighi, han menar då att det här ger Kina långsiktiga fördelar, för de kan styra sin ekonomi på andra sätt än vad USA klarar av. Det kan man diskutera fram och tillbaka hur pass väl det håller, men ja, en möjlighet i alla fall. En annan möjlighet är då, kan Kina demokratiseras, alltså att vi ser samma utveckling i Kina som man kan nu då på 2000-talet, som man kunde se i Europa på 1800-1900-talet, att först så sker en ekonomiska utvecklingen och sen, och då kanske folk med tiden börjar ställa krav på, ja, ökat inflytande i politiken och så. Det återstår att se förstås om det blir så. Kommunistpartiet kanske kan lyckas upprätthålla en fungerande auktoritär regim. Så länge de har medelklassen med sig då. Det är väldigt mycket medelklassen då, hur pass nöjda de är med sakernas tillstånd, som avgör det här förmodligen. Börjar de ställa krav så kanske regeringen måste börja släppa efter och öka yttrandefriheten och det politiska inflytandet. Men hittills har vi inte sett så mycket av det. En sista möjlighet är att Kina splittras på något sätt med den här auktoritära regimen som ska försöka upprätthålla staten. Och så finns det ju en massa olika etniska grupper i Kina. Vi har Tibet som fortfarande är ockuperat av Kina. Det finns många olika turkiska grupper i västra Kina och så. Där har skett då och då lite oroligheter och så. Och här finns kanske en möjlighet för att Kina skulle kunna splittras upp på något sätt. Men återigen, det är än så länge så verkar kommunistpartiet hålla ihop landet ganska väl. Man kan fundera på hur det här skulle kunna kombineras då, om det samtidigt blir krav från medelklassen på politisk förändring och det samtidigt då uppkommer revolter i de här olika etniska områdena som vill ha större självstyre. Då kanske det skulle kunna bli jobbigt. Men ja, det är ren spekulation från min sida.